Välkommen på en fikastund med Kebbyminnen. Idag har jag nöjet att ha en kändis på besök. Dessutom en reseförare. En före detta marknadsförare utav Polarvagnen som var en av mina konkurrenter. Och affärsman får man väl säga. Ja, en liten. Och dessutom har du jobbat som fotomodell för Kebby. Jag säger välkommen till Torsten Palm. Tack så mycket. Och vi ska ha lite fika och trevliga minnen. Det tar vi gärna för oss. Ja, varsågod. Tack. Och Ingvar Petersson som jag har haft mycket trevligt med och kört resebil ihop med. Han var ju en av föregångarna i Kristinehamn och så håller på med husvagnar. Så hos Tore Nilsson då, ägaren till Kebby, fick jag ju ett uppdrag att åka till Amerika i en specifik grej där vi skulle ta hem plastkarosser, eller vi skulle ta hem chassin på folkmansbilar och så bygga upp dem med den här bilskar. Bättre att vara fattig handlare än du är reseförare. Okay. Så då slutade jag åka resebil. Och då sa Bertil Holmqvist att reklamchef Hasse Sjögren, nu ska vi ha Isbjörnen som var vår logga på Tre Kronor. Ingvar och jag, Ingvar Petersson då, han och jag kampade ihop i flera år på Formel 3 i Monaco när jag körde Formel 1. Där var det full fart förstår jag. Absolut. Och var det också för Polarvagnen ser jag. Ja. Och här är ju Ronny och jag också på Formel 1. Ja, den här sista bilden här är även också från Formel 1 i Anderstorp. Ser väldigt häftigt ut. Mycket trevligt. Mm. Ja, man, här går det undan. Ja, på Anderstorp hade vi 320 på flygplansrakan och du vet, då står tallarna tätt om en tittar och tidrar. En gammal tidning här såg jag, men Club Zebra startade jag. Det var en entreprenör i Kristinehamn som heter Bergstedt, Sven-Erik. Det får vara 160 personer, men när invigningen var, det var ju 260. Oj. Men så var det på den tiden. Sen spelade jag lite dubbeltennis nu på ålderns höst. Och de banorna var jag med och byggde i Kristinehamn. Jag var ordförande 1975 i Kristinehamns tennisklubb. Mm. För jag fick order av Lasse Larsson då, Albin Lars, att om du blir ordförande så skänker jag pengar så bygger vi en anläggning. Och det är en av Mellansveriges finaste tennisanläggningar, utomhusanläggningar, som ligger där vid Västerud. Ja.